trevlig lördag. Hallå, välkommen. Idag tänkte vi skulle prata om grillning. Det är ju i slutet av augusti. Och grillsäsongen börjar ju närma sig till slut, i alla fall för det mesta. Men jag tänkte vi skulle ta och förlänga den säsongen. Så jag tänkte vi skulle öppna paket idag. Som jag har fått hemskickat. Och innan vi gör det. Så. Det här är en bordsgrill. Melissas. Elgrill. Den här ligger på 1200 watt. Och den här grillen har jag fått från min syster. För. Oj, vad kan det vara? 15 år sedan ungefär. Och den har gjort sitt. Den har varit med mig både vått och torrt. Och men nu så har jag införskaffat en större grill. För den här grillen har ju bara en grillhäll. Som man kan få två mindre köttbitar eller en stor. Så jag har införskaffat en större grill. Här däremot är min grill. Det här är en Power Smokeless Grill. Och den här ligger på 1500 watt. Så jag har bara... Jag har inte tagit ut den här kartongen utan jag tänkte vi gör det tillsammans. Så, jag tar då. Sådär. Lite större och lite snyggare tycker jag i alla fall. Så, den här har jag köpt på... Twins.com. Som jag har spart själv. Det här gick på 2000 kronor. För då fick man både grillhäll och så fick man en stekhäll. Och tänkte väl plocka ut den här uppan och kolla hur det ser ut. Sådär. Jag har ett glaslock som man kan ångkoka grönsaker. Och handtaget. Och den där. Och så vänder vi. Vänder vi på. Så. Här har vi stekhällen som man kan plocka bort. Och här har vi grillhällen. Det här är elementet, grillelementet. Så vi tar bort det samtidigt. Och som jag läste innantill så skulle jag få två kokböcker med. Och det ligger i instruktionsboken. Så. En till frukost och en till mat. Olika vad man kan göra.
Det här är en droppbricka så allt fett kommer ner i den här. Eller egentligen, det här är droppbrickan. Så den här ska jag i botten. Jag tänkte vi skulle visa lite längre. Så. Så. Så det här är droppbrickan. Stoppar vi den i botten. Sen så ska den här över. Ta bort skydd och emballage där gjort. Se till att vattenbrickan är ordentligt på plats och häll sedan 500 ml vatten i. Då häller vi i. Sådär. Och sen sätter vi tillbaka där. Och sen elementet där först. Så. Och nu är jag osäker. Jag tror att man får... Ja, men precis. Man lyfter bort och tar vad man nu ska ha för en grill eller stekhällen. Så sätter vi strömkabeln. Så. Så, nu blinkar den. Rör liten lampa där. Power. Och då trycker vi på. Så där. Nu är den på. Och där uppe har vi fläkten. Vi ser det där. Då trycker vi på den också. Hör ni? Fan, han låter ju som bättre fläkt än vi har på jobbet. Han låter som en centrifug. Sen vet jag inte om vi tar och... Aha. Det är 160... Nu börjar den bli varm. Ha! Nu håller vi på för värme grillen. Jaha, vet du vad? Nu ska vi ha den där bara för första gången så ska vi försöka förvärma grillen. Så ska vi ha en sån på medelhög eller hög värme i 4-6 minuter. Så då gör vi det. Så. Lite glaslock här som man kan sätta på som har en gummilist. Som gör att inte röken sipprar ut. Ah, perfekt. Men, nu tar vi och... Jag tror man har ström eller hand på för att kunna fläkten funkar. Kolla.
Ja, men... Det här är i alla fall min nya grill. Så... Nu tänkte jag låta den här kallna. Den kan jag göra igen lite äldre. Och jag länkar den här i beskrivningen här nere. Om ni är sugen på att köpa den. För än så länge funkar hur bra som helst. Jag tror att det är värt pengarna. Så ha det bra, så ses vi i nästa video. Hejdå!